Kommer den, ser du den? Där är den. Den är så stor den krabban. Är du plocka upp den? Men ja, den kanske nyper jag. Stort fint skal den har. Vill du ha den och plocka upp den? Inte? Den nyper nog då. Titta, nu gick den och gömde sig. Hej då krabban.